Men om vi överblickar hela förloppet nu, hela den här inspelningen och förarbetet med manuskriptet och allting i olika perioder. Du sa någon gång redan att när man går in i ateljén med det så har hela den intresset och allt det som är fascinerande nästan gått av det hela. Man går in för att göra ett jobb. Ja, just det. Det stämmer det. Det här med att vara förstådd då? Har du lidit mer av förut att de har inte sett vad du har velat och sådana saker? Ja, så nu är det ju så att somliga förstår och andra förstår inte. Det var som jag sa i det där första programmet, att numera så har jag fått en sorts trygghet i mig, så att nu gör det inte så hemskt mycket. Jag var så angelägen om förra människor att tycka om mig och att tycka om vad jag gjorde. Mm. Så att det blev så hemskt ängsligt allting. Men numera så gör det inte så mycket. Jag kan ändå inte få dem att tycka om mig som inte tycker om mig. Så nu struntar jag lite grann i. Ja, men alla de här som går in och sitter där en stund och ser på alltihopa, sen går ut och sen inte har upplevt någonting utan bara, jaha, det var det. Hur känner du inför det? Ja, det är ju det ruskiga. Ja. Det är ju det hemska. Det är ju det som är den stora fasan med den likgiltigheten alltså. Det negativa, det aggressiva, det känsloladdade, alltihopa det där, det kan man stå ut med. Men jassot, likgiltigheten, den kan man inte utära.